varit mycket Felix Sandman sista året och nu blir det ännu mer. Han slog igenom stort i Melodifestivalen förra året. Hyllas också för sin roll i den här svenska Netflix-serien Störst av allt. Dessutom aktuell med ny musik. Välkommen Felix. Shit, vilken station. Hur känns det att vara här? Jättekul, jag älskar ju att vara här. Jag är här hela tiden. Ja, men du är en frekvent gäst här hos oss också. Men det var länge sedan med dig. Det var det faktiskt. Och då, det var väldigt länge sedan. Då faktiskt. Var du bara en tvärhand hög. Ja. För då var du med i det här bandet som bytte namn hela tiden. Ja. FONO, är det så man säger nu? Ja, vi slutade väl som FONO, ja. Ja, just det. För det var väldigt många olika FONO och många ON. Och, exakt. Ja. Vi kan återkomma till det. Mm. Du sa, apropå att det här ofta var i alla fall, du sa till mig när vi satt här, vad tycker du om min frisyr? För du har precis blonderat dig. Exakt. Det tyder på att du känner dig lite osäker kring frisyrvalet. Nej, men jag snaggade mig för ett tag sedan, efter Störst av allt och sådär. Och sen kände jag så här att med snagget, då kan jag ju testa lite grejer. För att då kan jag liksom för man kan ju raka av det sen. Ja. Så jag tänker, jag kan ju testa liksom lite grönt, lite lila, så kan jag ju se. Vad som är skönt liksom. Det ser bra ut och jag såg ju inte att du var du, för du låg och sov i en soffa här tidigare i kulissen tidigt i morse. Och så jag såg bara att det var någon som låg där som var blond, där ingen aning om vem det var. Men... Nej, det är bra. Ja. Lite mer inkognito. Eller hur? Ja. Du, vilket år du har haft. Ja, det har varit sjukt faktiskt. Verkligen. Jag har aldrig jobbat så mycket, tror jag. Ja. Vilken var höjdpunkten förra året? Eller senaste året kan vi säga. Ja, vad är det nu? 2019? Mm. Alltså 2018 var ju liksom mitt debutår med en solartist. Ja, exakt. Och släppte min första singel, Melogen, mitt första album. Det var ju många milestones där. Men sen också nu med jag spelade in Störst av allt förra året. Mm. Men nu när det kom ut har ju varit helt otroligt. Mm. Så att det... Ja, men alla olika saker tycker jag har sin charm. Men jag jobbar på, bara. Jobbar hårt. Vi kan faktiskt börja där. Jag tänker på när det gäller det här då, Störst av allt. Som, det är inte din debut, men det är i varje fall, kan man säga, det är, du fick visa en ny sida av dig själv och ger dig in i någonting där folk inte riktigt har folk inte har förknippat dig med. Ja, var du nervöst? Ja, det var det väl. Alltså, så här, jag har ju skådespelat lite när jag var yngre och så. Men det här känns ju ändå som min skådespelardebut, att ha en sån här stor roll. Mm. Och också en tv-serie. Jag har spelat på liksom, teater innan. Vi ser ju härliga bilder från filmen här. Kroatien. Ja. Det var såklart nervöst. Jag tänkte mycket på också hur rollen skulle tas emot, hur folk skulle se på mig. Liksom. Du är ju i grunden en ganska obehaglig typ i den här, i den här rollen, ska jag säga. Inte Felix som sitter här. Nej, det är tur. Är det kul att få spela en sån helt annan roll? Absolut. Jag skulle säga att jag skulle inte kunna önska för en bättre första roll liksom, för mig. Jag har alltid känt att om jag skulle göra någon skådespelargrej så är det viktigt för mig att det i alla fall inte är något så här att jag spelar någon artist i en film eller i någon musik. För då känns det som att folk skulle, om man nu ska bry sig om vad folk tycker, att folk skulle tänka så här... Ah, han är bara där för att han är artist. Men nu när det är en sån här komplex roll i ett komplext samtalsämne, en komplex story, så känns det ändå så fan, då måste han ju ändå kunna skådespela. Om man ja, för du spelar ju inte killen som går med en gitarr eller så. Nej, eller, exakt. Nej. Utan vem är du i den här tv-serien? Sebastian Fagerman, han är ju en, som jag sa, komplex karaktär enligt mig, som har en fasad av att utåt... Att han har allt, han har pengar, han har... folk vet vem man är, han är populär. Jag menar, han har hela det här guldlivet liksom, men... Han är verkligen i fokus bland de väl andra människor. Men... Vi kan titta på ett klipp faktiskt. Okay. Så ska vi se. Vi kan hålla på lite klipp ur tv-serien, Störst av allt. Hi, come on you. The main attraction. Hey! Festens höjdpunkt. Är det bra? Ja, själv. Amanda, va? Ja, här har ni Dennis, Maja, min flickvän, hennes kompis, Amanda, Labbe, känner ni, har ni träffat? Hej. Hej. Tjejer, lyssna på den. Den här killen. Ingen röj utan Dennis. Det är stans bästa festfixare.
Jag lovar det. En till dig. Och en till dig. Drink up. Ha så kul. Mm, det är en hemmafest. Ja. Och ja, vad ska vi säga om den här scenen? Ja, det är en av de här de festerna som Sebastian håller. Som är ju någonting som han är känd för liksom, att ha. Och där just i det här, på den här festen och det här avsnittet så är det ändå ganska ljust allting. Och det är ändå glatt. Mm. Och där Maja introduceras till Sebastian och, liksom, och hans värld. Men därifrån går det ut för. I den här världen, det är ju en överklassmiljö, men väldigt mycket droger i den här miljön. Och då tänker jag, musikbranschen som du är i idag, det talas ju väldigt mycket om droger där också. Har du sett på mycket droger i den här branschen? Alltså det har ju snackats om droger i musikbranschen sen way back, liksom, rock'n'roll liksom. Jag skulle säga att... ja, men jag har ingen annan bransch att jämföra med. Finansbranschen... Har du blivit erbjuden droger? Absolut. Men det har jag blivit erbjuden på fester som inte har varit musikbranschen heller. Men absolut. Vad är din inställning då? Min inställning är att jag inte är intresserad. Mm. Och speciellt när man tittar på hur det går för en person som Sebastian som får ett beroende och som tar till medel för att han känner sig ensam, har ångest och sådär. Så det är ju hemskt liksom. Och det... nej, men så jag är inte som Sebastian, skulle jag säga. Nej, för tänk, du började ju väldigt ung också. Ja. Som jag sa förra gången när vi träffade dig, när du var en tvärhand hög, jag skojar lite där. Så, då var du med säger vi pojkbandet? Ja, men du skrev väl ändå sett. Ja, det var ju många som fick upp i ögonen. Vi kan trots att vi måste visa ett klipp från den här tiden också. Nej. Det här var ungefär då jag och Felix träffades första gången. Ja. Vi träffades lite senare, kolla här. Gud, vad är det här? I used to be stripped by my Air Force Ones. I used to wear shit by my Air Force Ones. Now I'm like cliche, these hold on. I rip it out, gee, adios so long. It's the real deal with the built-in pockets. Make a man say, did you kill them pockets? Baby girls mad for them flats. Jag ska inte visa det klippet. Nej, men det jag tycker ändå det känns som en annan person. Ja. Men samtidigt så här, jag ångrar inte, alltså så mycket allt säga att jag gillar inte... och ångra saker. Och jag ångrar inte det här för att det där har ju tagit mig ända hit. Ja. Så att, och även fast allmänheten har fått varit med och se min utveckling. Och många kanske tänker på det där fortfarande. Kangaroos liksom. Men jag är på något sätt så stolt. Det här är så långt, det är så långt ifrån mig nu, men jag är så stolt över att så här, det är jättelångt det ifrån dig nu. Mig, ja. Och jag tycker man får påminna sig om att ens har varit med i ett band tidigare. Men det som jag tycker verkar kul och som kanske säger en del om dig och de andra då, de här medlemmarna, är att ni verkar vara väldigt gulliga med varann. Jag tittade på lite Instagram-konton. Ska vi bara kika här från din tidigare medlem? Titta här. Och det är här två är tidigare medlemmar. Ja, och ni skriver så fina saker om varandra hela tiden. Men det är fint. Och de verkar vara så glada för dina enorma framgångar också. Det är de. De är ju underbara. Vi har ju så här, jag tror vi har ju en relation som kommer vara livet ut. För vi har delat någonting som vi aldrig kommer att dela med någon annan. Tror jag liksom. Så att vi har ju sånt bagage och en evig vänskap. Och jag hänger ju med dem fortfarande lika mycket. Och de är glada för min skull och intresserade och sådär. Så ja. Du, för ett år sedan då, när du slog igenom som solartist, handlade det mycket om olycklig kärlek. Exakt. Det låter lite gladare nu. Ja, men det var en hemsk period. Aldrig varit så deppig i hela mitt liv. Under mina 20 år. Och jag hoppas att jag inte blir det. I de nästa 20 åren. Men du var riktigt deppig då? Ja, absolut. Det var jag verkligen. Och jag trodde inte att jag kunde vara så eller vara så som person. Men det var verkligen så långt ner jag har varit liksom, i mitt mående. Men fanns det en kreativitet i det som gjorde att du... Ja, antagligen det? Eftersom att jag gjorde liksom ett album av alla de känslorna och liksom predikade väldigt mycket om det och liksom i intervjuer men också i min musik. Och det påverkade mig så mycket att så många andra varit påverkade av det. Jag liksom kände att de kunde relatera, kände att de varit inspirerade av att jag pratade om känslor overall. Det betydde väldigt mycket för mig. Och när jag var i det state of mindet så trodde jag inte att jag skulle kunna vara där jag är idag. Och det hur mår du idag?
Idag mår jag jättebra. Varför mår du så bra? Jag mår bra för att min ändå liksom fokuspunkt i mitt liv, där jag liksom lägger all min trygghet, är i mitt förhållande, i kärlek liksom. Och så är det. Alla personer är olika, men jag lägger verkligen mitt liv, mitt allt i förhållande. Oj, ja. Där är hon ju, min älskling. Vem är det? Jag hoppas att du kollar. Ja. Andrea. Ja. Titta, från Åre, det var nyligen. Är det du som har varit ute med bilarna? Nej, jag har sett dem. Det är inte så svårt att missa dem. Nej, men vi... Du verkar planera hela din framtid här nu. Så. Ja, men jag har sagt lite så här, i intervjuer och sånt där. Och jag har ju planer, såklart. Jag vet inte bara när, var och hur. Vad är det för plan? Men, jag har ju pratat om giftermål och och frieri. Och det pratat kommer. Om frieri eller friat? Jag har inte friat. Nej, okay. Det var många som trodde det. Den där bilden så skrev jag i Wifi to be. Och då trodde många, de skrev till mig på sms, har ni förlovat er? Så här. Men det är bara att hon kommer bli min wife. Wifi to be. Du, det är jätteroligt att ha det här, och det är kul att du mår så bra. Jag hoppas jag kan sprida den bra energin nu och inspirera folk så. Du ska vara med hela programmet här nu, och det blir mer musik också. Då får du sprida den här positiva energin. Ja. Du, jag ska iväg här nu och... Ska jag lämna mig nu? Jag lämnar dig en stund, men vi syns om lite stund. Så ta det lugnt. Ta hand om dig. Ja, vi ska...